Britt och Aaron i en American Smooth. Med Aaron i en American Smooth. Passar ju perfekt. Jag tycker det såg väldigt tjusigt ut, Britt. Vilken kavaljer han är, Aaron. Det passar bra att du dansar med Aaron. Ja. Ja, Alexander Svanberg hade inte varit lika snygg. Aaron. Okej, då ska vi se. Då börjar Ann. American Smooth är ju den dansen där kvinnan har chansen att glänsa allra, allra mest. Och med Aaron som kavaljär och med den koreografin han gav dig så var du verkligen den moviestar vi hade expected. Cecilia? Jag är precis enig med Ann. Jag skulle ju säga det, Aaron. Du gjorde precis det du skulle göra. Du fick Britt att se ut som the million dollar baby som hon är. Tony? Det intressanta är att i början så pratade vi om din ålder. Förlåt att jag tar upp dig, för väldigt mycket hade man gärna sagt förut, för 75-åring så hade man inte förväntat en 75-åring ska klara av det som du har gjort. Du har gjort ett jävligt bra jobb. Du har haft din egen balans runt golvet. Du har tagit rätt plats i hans famn. Och du har gått från rytmen till rytmen själv i bra kraft och styrka. Det var bra gjort. Ja, mycket bra beröm. Är det nämligen? Fantastiskt. Snart kommer poängen. Men jag har ju världens bästa, i särklass bästa man jag någonsin haft. Ja, det är bra. Aaron ser också glad ut. Du är också glad, Aaron. Jag är jätteglad. Ja, Aaron är rädd men glad. Hörrni, tack så mycket, juryn. Och Britt och Aaron. Ni där hemma, glöm inte bort.